bättre början kan man inte få, Christian, va? Ja, det var först helvete. Bränner man en stor i första utlägget och sen får man en revansch med den här godingen. Efter en spektakulär fight får man ju säga. Där den nästan hoppade i mothugget. Ja, en otroligt vacker fisk. Inte alls sån här sliten som man ibland får, utan ett riktigt praktexemplar. Mycket kul att se. Ja, vad fint. Efter en tung fight i strömmen. Ja, riktigt, riktigt roligt. Vad vägde den då? 24... 241, 56 ja, lång. Ett par centimeter till så är den riktigt tungviktare. Ja, det är snyggt. Nu får vi gå tillbaka den här finningen. När vi fiskar var... Jag föredrar att köra med flätlina som huvudlina. Nu kör väl du med? Det kör jag absolut. Det vet jag ju att en del är helt rabiata motståndare och kör nylon. Men jag har aldrig sett någon anledning att gå från flätlina. Jag kör en jättetung flätlina. Jag kör 010-012. Och en flytande flätlina, då har jag suverän linkkontroll. Och jag tycker det blir roligare fighter också med flätlina. Du känner minsta knyck. Plus att du känner det här när du håller linan i handen på ett annat sätt. Det ger en helt annan direktkontakt. Och sen kör vi ju ganska långa fluorocarbontafsar. Minst 2 meter. Mm. Ja, man vill ju inte att flätlinan ska komma in och skära i fisken på något sätt. Nej. Och så vill man ju ha lite marginal ifall den går in i någon gren eller buske eller något, så får man lite mer styrka om man får en liten flätlina. Och så lite att elasticiteten tar upp de värsta knyckarna i krokningen. Ja. Och sen så får man ju då kombinera med ganska mjukt spö och ganska svagt ställd broms. Ja, man får ju inte... Man får i alla fall vara beredd att justera den snabbt. Det är ingen idé att vrida den i botten. Nej, då kommer man tappa fisk. Ja. Men det är ju en kombo som har funkat jättebra för oss. Du har ju ett 13-fots spö som du har vunnit fördelar med någon gång att få ut en fisk och kunna riktigt komma åt. Ja. Men ett 10-12 fot funkar ju att köra. Det gör det ju, absolut. Många platser så räcker det egentligen med ett mjukare haspelspö på 10 fot och Det gör det ju. Vad sa jag, haspelspö? Ja, det gör det, det heter väl. Fluorocarbontafsen 020-023, där någonstans, räcker gott och väl. Och Kamazan B983 storlek 2. Det finns en som jag inte kommer ihåg numret på som är hårdare också. En krok som jag kör ibland. Ja. Som är lite mer silvrig. Ja, precis. Men det är allt som behövs ju. Ja. Sen så kör ju jag ibland controllerflöte. För att komma åt riktigt svåra platser och få en mer visuell nappindikation på långa avstånd. Det har jag fått bra på. Så det har jag stort förtroende för. Jag tycker inte de skyggar för ett flöte. Nej, det gör de inte. Då har vi fått. Nej, men det blir lite annorlunda. Du måste mända på linan på ett lite annorlunda sätt att lyfta. För du får en påverkan på flötet så att det driftar också. Så du får inte riktigt lika perfekta drifter. Men du kommer ju åt ibland på andra sidan. Precis. Och så där du inte når med vanlig frilina. Nej. Så det är ändå värt att ha med något sånt flöte tycker jag. Dessutom så kan man ju i nödfall... Om man vill ha ett bete som sjunker lite så kan du situationstecken flötmeta med ett bete. Sätta det närmare kroken. Det går ju. Det går. Men annars är det ju enkelt fiske. Det är ju... Och sen kör vi ju ganska ofta. Vi har med en ryggsäck där man har liksom kamera, avkrokningsmatta och sådana större grejer. Men när man går en mindre sträcka, 100-200 meter, så kör vi ofta bara med midjeväskor. Ja. Där man har sitt bröd och man har något krokpaket och någon extra lina. Precis. Måttband. Något måttband som man snabbt kan ta. Och sen... Piang. Ja. Kan vara bra att ha med. Ja. För loss kroken. Precis. Men för spara lite på kroppen. Ja. För man går ju otroligt mycket. Såna här dagar vi går ju mil. Blir det ju. Ja. Alltså man är väldigt trött i kroppen efter ett tag. Alltså. Ja, och det känns ju stå upp hela tiden. Ja. Och aldrig vila. Och då gör det mycket att kunna ställa ifrån sig ryggsäcken och vara riktigt lätt och mobil. Ja.
såg man ju direkt att ån låg bra alltså. Och det var lite mulet och det var ganska stilla och det såg ut att vara goda förutsättningar. Mm. Och jag var ju här lite innan du, så att jag hade ju redan fått upp mitt tält. Så medan du grejade med ditt så tänkte jag att jag skjuter väl ut några brödbitar. Och jag hann väl inte mer än att kasta ut min egen brödbit förrän den försvann i ett stort vak. Och krokar på en bättre fisk direkt i första driften. Och känner den ett tag. Och tänker att det här kommer väl gå vägen, men då knyckte den loss. Den gör ont. Det sved ju lite. Ja. Men sen blev det ju fart på dig. Ja. Så då kom du också igång när du insåg att här gäller det att vara snabb. Nu gäller det att vara snabb, ja. Mm. Precis. Så då fortsatte vi fisket lite nedströms. Och då fick jag ju i min andra drift, direkt efter de tappade, så fick jag ju på ett bra påslag igen, en bra napp. Och lyckades med krokningen och den gick ju ganska tungt och det var ju direkt en jättefin fisk på ytan. Den var ju 57 lång och 2,4 plus. Mm. Jag kommer inte exakt vad väg var, 24,30. Ja, det spelar inte så stor roll, men det var ju den kalibern. Mm. Så det var ju en kanonfisk att börja med. Och sen så såg vi ju väldigt mycket aktivitet. De var ju igång överallt. De gick ju upp på allt möjligt och det var ju inte en brödbit som fick vara i fred och inga terroriserande mörtar, så att det var ju verkligen läge. Ja, det var det. De var överallt. Ja, vi bytte ställe och då kastade man ut och då var de på där direkt och flera på samma ställe och trots vak och fighter och det var någon som körde fast och man fick springa och kladda och så skickade de ju inte ändå. Nej. Så de var verkligen på gång första eftermiddagskvällen. Det var de och sen... Vad slutade det på? Vi fiskade väl kanske mellan 4 och 10. Ja, vi fick väl 19 eller 20 stycken. 19 eller 20 stycken och det är ju riktigt bra. Alla på ytan. Ja. Du avslutade ju i mörkret nästan med på en 24 plus fisk också. Just det, så var det ju. Absolut, i absolut sista mörkret. Jag hade ju glömt pannlampan i lägret i ena hasten också. Så då drog jag på en bra fisk. Och fick upp en till 57 på 24,70. Mm. Så nära regg. Men nej, det var ju en fantastisk eftermiddagskväll. Det var ju bland det bättre fisket vi har haft. Ja. Antalsmässigt och bra snitt också. Som vanligt så har många 50 fiskar. Precis. Det är den vanligaste längden på dem. Det är ju 48-50 någonstans. 1-8 ungefär. Det verkar finnas otroligt mycket fisk i den kalibern. Ja. Det är i alla fall den erfarenheten vi har. Ja. Men det är ju fantastiska fiskar, de är ju jätteroliga på ytan. Det blir ju rejäla hugg och tunga knyckar och när de går lite i strömmen och så. Sen vill man ju alltid ha större, men de är ju... Det är ju annat än att fånga sådana på ett halvt kilo och ett kilo. Ja. Det blir man känner det småknyckar. Har man ett släpp på 50-60 meter lina och sånt på 1-8 så i lite ström så blir det blir en bra fight. Det är riktigt jäkla roligt här ju. Mm, det är det. Det är ju det som är grejen, att det kanske inte är det mest effektiva sättet att fiska färna på alltid och gå och nöta på ytan som vi gör. Men det är ju något jäkla roligt när de går upp och man får det där vaket och man får krokningen och man liksom känner första knycken i strömmarna och så. Det är ju ett otroligt roligt och spännande fiske alltså. Det är det ju. Thank you.
en båtexpedition. Mm, det har vi... andra året nu som vi kör båtexpedition. Precis, där vi börjat med de sista åren att ta en dag och viga till att helt utforska en sträcka från båt och se om man kan upptäcka några guldkorn som är svåra att komma åt. Och där var något uppe. Men... det ser som en gädda. Det var någon gädda. Ja. Vad gör vi, Henrik? Nu ska vi ut på expedition. Årets höjdpunkt. Utforska en sträcka från båt i Emån. Upptäcka nya spots kanske. Äventyret i sig. Lägga i en biltaksbåt. Ta sig ner en hel sträcka. Riktigt spännande. Uppleva ja, naturen från nära håll. Vi har ju packat fullt här. Ja, det är alltid lite kaos i båten. Jag är ingen pedant, det vet de som känner mig. Men... vi ska nog få ordning på det här med och så ska vi be oss ut i lite ström här. Lite kaos här till och vi kanske har lärt oss något sen förra året när vi drillade färnor i stridström med 13-fotare och ja, hade det... stora problem att håva även halvkilos fisk. Och det är ju alltid ett äventyr, för man vet ju inte riktigt. Jag berättade ju om den där sträckan för dig att där är ingen fara, det finns inga forsar. Det är ingenting. Ett litet dike på sommaren, ja. Där har jag fiskat. Där är 4 meter brett. Det ser inte ens ut som en å. Det är lugnt. Det var det inte. Nej, det var ganska strömt de första kilometerna kan man säga. Vi höll ju på att göra bort oss direkt. För vi, just det. Vi gick ut och så strömmade det lite lagom. Så det var ingen fara. Det var perfekt start. Liksom. Här tar vi oss ner snabbt igenom. Det är inga bekymmer. Så såg vi att det strömmade på lite mer längre ner. Och varit lite så här, nej men det är ingen fara. Och sen när vi har kommit en bit så fick du syn på ett rep som hängde över... Men det är någon dåre som har spänt ett rep över ån. Det får du hålla upp när vi kommer dit. Anledningen till att de hade spänt upp repet över ån, det var ju för att man inte skulle åka där. För det var ju ett grunt där. Det tog ju tvärstopp. Det var jävligt grunt. Ja, det var jävligt strömt var det. Så att det blev ju lite kaotiskt. Ja, men det löste vi. Ja, du fick hålla och jag fick hoppa i direkt. Ja. Det var liksom ett kanotäventyr. Men, i en välpackad 10-fots båt. Ja, precis. En framtung där du satt längst fram i fören. Och jag försökte väga upp med batteri och mig själv i aktern. Men vi var ändå framtunga. Ja. Var vi. Och så fullt med packning. Så det var inte jättebra med överförmågan. Nej, men när vi tog förbi där och klarade den. Och sen var det inga bekymmer. Sen gick det fint. Jajamän. Och tänkte vi att nu är vi nog förbi det värsta. Sen kom vi till nästa krök och då ökade något jävulst igen. Och sen så strömmade det på rätt bra ganska länge. Så det var bara ja, det var ju där jag sa precis innan att så länge det inte låter så brukar inte jag bli orolig. Men det lät ju där. Ja, visst. Där tryckte det på ordentligt. Så då fick vi ju packa ur allt i båten, bärare. Och du fick ta båten själv genom strömmarna ner. Och jag fick snällt gå någon kilometer med all packning. Och då har man ju en annan förmåga. Då flyter man lätt som ett litet löv. Det var inga problem. Du studsar ju på ytan. Ja. Nej, det var problemfritt. Men det var ju en lång promenad, många umbärande. Så att, men sen när vi hade kommit förbi där, då gick det fint. Sen, så då var det fint, sträck. Men då hade det väl gått 2 timmar nästan. Ja, då hade det ju lätt. Så att, det var ju först då vi kunde börja fiska. Ja. Men sen jobbade vi oss neråt till, genom hela sträckan nu. Men det var ju inget sådär. Inget superfisk, inga ställen som var... verkligen bjöd in till att här ser det riktigt jäkla fint ut. Nej, och vi har ju landfiskat några ställen på den sträckan innan. Ja. Och det var ju de ställena som konstaterade att det var de som var fina nu också. Det var ju inget annat som helt stack ut. Jag fick mitt livs minsta färna. Jag fick väl en färna på ungefär 50 gram. Ja. Hade någon annan på kanske 100, så att jag vet inte om det var någon slags barnkammare vi hamnade i, men det var inte riktigt storfiskläge. Ja, du fick ju en fin. Ja, det var ju ett jäkla häftigt hugg faktiskt. Och det var ju ett av få ställen när det såg riktigt inbjudande ut för ytfiske på den sträckan vid en ö med två, när det delade sig, det var strömt. Och där jag släppte en brödbit och du häcklade mig lite, att vad ska du göra på den sidan ön? Och där... hamnade du lite dumt där. Fick jag äta upp fort. Men den lyckades jag drifta på rätt sida av ön och då svepte den äckligt fint förbi ett litet bakvatten och då så hade det tjoff direkt. Ja, det gjorde det. Ett stort plask och sen var det ju faktiskt lite bra fight där i den strömmen. Så det var ju lite puls faktiskt. Ja, den var ju riktigt, den var väl konditionerad. Mm.
Det är nog en av de mer välkonditionerade vi har fått. Den var ju, visade sig sedan 50 cm och klarade nästan 2 kilo. Ja. Och var jämn och fin. Och den var ju någon annan häftig grej med. Det var ju att den hade försett sig på någons mäskplats. Det kan man lugnt. Duktigt. Den kräkte ju upp en halv majsburk. Det var ju majs överallt. Sen i båten och i hoven. Ja. Och, ja. Ja, den hade ätit majs jäklar i ett. Mm. Men ändå skulle den äta bröd. Ja, ja, definitivt. Nej, så det är väl lite spännande, undrar man ju lite. För det var ganska strömt där. Det kändes inte som någon given mäskplats i närheten. Men... Nej, det måste ha gått någonstans. Ja, att ha betat någonstans, ja. Och sen gått upp i strömmen och tjoffat på. Precis. Nej, det var häftigt. Men annars så hände det väl inte så där fasligt mycket mer därifrån. Vacker artrepresentant. Lite kort, men vilken kondition. Grym fight i den starka strömmen. Riktigt roligt. Ett riktigt bra hugg i ytan i ett stort plask. Kanon, rolig fisk att fånga. Och den har ätit på någons mäskplats. Den har kräkt upp en 10-15 majs. Och har hela munnen full också. Så att de går och betar. Då ska den här lilla skönheten få simma tillbaka. Jo, den säger. Ja, hela munnen var full med majs. Så här är typ 10 majs. Det är galet alltså. Där har vi en regg. Alla dagar i veckan. Frukten av ansträngningar, ett par dagars kämpande, så kom den till slut en reggfisk. Som ju alltid är någon form av mål. De är ju lite slanka här, men 58 cm och 2520 gram. Så inga stora marginaler, men en fantastisk fisk. Härlig fight, lite grov ström. Så du kom ner och bevittnade och kunde hjälpa till med hävning samtidigt som du filmade, Christian. Lite kom kaos. Upp, ja, kom upp den här stora vita munnen. De har ju storhuvade här hemma. Alltså. De ser groteska ut i vattnet. Sen är de lite slanka i formen, men otroliga fiskar. Och den, jag kastade ut ett bottenmeter med korv och så sköt jag ut några brödbitar. Och då såg jag att det var en fisk som var uppe en gång. Så släppte jag ut. Vevade upp mitt bottenmeter, så släppte jag en brödbit och tappade synkontakten med den, men kände i linan hur en fisk tog och drog iväg, och sen var det bara dra dit ett mothugg och kände direkt att det var en bra fisk. Riktigt, riktigt roligt att vi fick den här belöningen. Nu får han simma. Grattis. Tack så mycket. Snyggt jobbat. Härlig känsla.
spenderade flera dagar ut med Emån. Vi hade toppar och vi hade dalar i vårt fiske. Vi hade även en å som emellanåt steg framför fötterna på oss och lika snabbt sjönk undan framför fötterna på oss. Det här gjorde fisket svårt. Färnarna vart som bortblåsta emellanåt, eller också var de bara uppe och tittade på brödbitarna, möjligtvis slog till lite på dem för att sedan försvinna igen. Men så kan fisket vara ibland. Ibland vinner man och ibland förlorar man.